Tack för att jag fick komma. Kul att det är så många här. Mitt namn som ni ser är Peter Lundberg. Jag jobbar som projektledare bland annat. Men det är det som jag brinner mest för, projektledning. Hur man får kommunikation och projektet att gå framåt. Och alla pratar man Sigma så börjar jag säga, ja, Sigma Epsilon. Nej, inte riktigt. Men den som jag kommer från Sigma Civil är en del i Sigma-gruppen. Därför är jag med på så att man ser att det finns olika Sigma på dag. Och jag kommer prata med Patrik här att han skulle ha den här föreläsningen och sådär. Okej, vad ska jag prata om? Kan inte du Peter berätta, varför använder du Flowline? Och jag satt och funderade en stund på det där och så kom jag på, jo men kvalitet är viktigt för mig. Och min bakgrund är att jag är civilingenjör vid vatten. Så jag tycker om liksom, att saker blir definierade, mätbara, man kan räkna, det blir tydligt. Och det här hjälper då mig som projektledare att skapa kvalitet, eller vad man ska bedöma som kvalitet, för det är ett värdeord. Då måste man ju fylla det med något slags innehåll, vad betyder det? Kommunikation och förståelse som ni ser där är oerhört viktigt. För det är så lätt att missförstå varandra. Och då kan man ju bara dra den parallellen man har hemma, den man är gift med. Vi missförstår varandra väldigt ofta. Och så ska vi då in i ett projekt med människor vi aldrig har träffat förut och göra någonting som är väldigt komplext. Det är ju jättelätt att vi missförstår varandra och har olika uppfattningar. Och då börjar man också komma in det här med entydigheten, transparens. Vad är det här för, vad betyder de här orden för någonting? Och hur uppnår vi det? Och hur vet vi att vi har uppnått det? Väldigt subjektivt. Men som jag ser den här, slutändan här, en av mina huvuduppgifter här som projektledare som jag ser det är ju faktiskt att skapa ett underlag för beslut. För vi kan göra flera olika alternativ. Men jag säger att det är min uppgift att rekommendera det här. Jag kan göra de här olika besluten också, men jag rekommenderar att ta det här beslutet. Jag tar två exempel för att visa hur jag har arbetat med det här. Bara så man får någon slags inblick. Och som ni säger, den är Valparaiso nere i Värtan här i Stockholm. Det var ett ganska stort projekt. Mycket komplexitet. Många inblandade. Södersjukhuset var jag som programplanerare där. Också ett komplext projekt med många olika beroenden. Där man också hade verksamhet som skulle flytta ut från sitt befintliga lokal in i det nya huset. När de hade flyttat ut skulle renovering ske där. Så här var ju tiderna oerhört viktiga. Vi pratade datum, det specifika datum. Då måste det här vara klart. Och dessutom har man ju då de här övergripande tidplanerna för hela Stockholms läns landsting. Där funktionerna inom landstinget ska finnas, men på olika sjukhus. Vi börjar titta på Valparaiso. Det är vid Tallingsilja. Och det här gjorde vi tillsammans med Stockholms stads exploateringskontor och projektledaren Fredrik Bergman. Och där hade vi just det här med ansvaren för på- och avetableringar. När kan jag komma till min yta? När måste jag lämna den? Vilka finns runt omkring mig? Vad sker parallellt? Och vi får ordning på alla trafiklösningar för alla transporter som ska dit. Och vi också kunde se, eftersom vi nu börjar prata platsbaserad tidplanering, så är det så här, man börjar prata med de här människorna, så var det väldigt tydligt att det man trodde man hade en samförstånd om vad de här platserna var för någonting, så var man inte helt överens. För du måste ju bestämma, det här är ju väldigt fysiskt, den här platsen. Ja, men ingår inte den i den då? Men den där då? Hur ska vi ha förhållande till det här? Så det var en jättestor risk att man bara igen, kommunikationer. Vi missförstår varandra. Förslaget då var att ja, men vi tittar på, kan vi tydliggöra det här på något vis? Ja, det går vi. Vi gör en 3D-modell. Och som ni ser, den här är ju väldigt, väldigt grov. Men vi upplever den i alla fall som väldigt kommunikativ. Så att man ska börja prata om det, vi ska, Patrik sa, vi ska inte prata om BIM.
Ska man undra, är det här bild eller vad vi ska kalla det för? Det är ett ganska slitet ord just nu. Men igen, entydighet. Hur kommunicerar jag? Vad förväntar du dig för någonting av det här? Om det här är det här föreläget och vi ska ta oss mot någonting, då måste vi ha en gemensam bild av hur ska det bli när det är klart. Och så att säga, det behöver inte vara superdetaljerat vid deras socklar eller vi drar in tryckerna på, eller beslagen på fönster och så vidare. Men vi kom i alla fall överens om vad målet skulle vara. Ja, men ungefär så här. Och då kan man ju gärna säga att det föder massa frågor, inte minst om kollisioner rent praktiskt, eller att husen ligger inte ovanpå varandra. Men det spelade ingen roll, man var så pass långt, eller så tidigt i projektet. Så det var ju liksom, det var fortfarande det här grova bara. Men man kan ju se att det är många strukturer som går över samma yta. Och här var det också en diskussion om hur gör vi med fundament? Grundläggning. Vissa av de här strukturerna behöver faktiskt dela på de här strukturerna. Men just nu var det att titta på produktionen. Hur ska vi få det här att gå ihop? Och då är ju en viktig del att få en tydlighet i det här. Och då får ni se, det här är ju det här programmet Geek Office. Här får vi en lista på alla de strukturer som vi har kommit överens om ska finnas här. Vi har till och med satt namn på det. Till exempel handel plus 3,5, handel 6 och så vidare. Och bara för att vi ska få igen där, är vi verkligen överens? Är det de där som är de här bitarna? Ja, men nej. För någonstans kommer vi ner till något. Vi måste bestämma oss för något. Ett underlag för beslut. Jag skriver dem här. Ifall det är någon som vill kolla på den separat hemma sen, så har jag liksom försökt få lite mer beskrivande texter för den som vill. Och här är som sagt en försök till att försöka beskriva komplexiteten. Det är många prylar som går in på en liten yta. Och vi behövde som sagt hitta platser. Och vad heter alla platser? Har vi fått med allting? Som man inte gör, som man har missat var 8 aktiviteter man har missat någonstans. Och igen då, hur vi liksom får en bild, en bekräftande bild av, är det här zon 3 i norra Valparaiso? Ja. Ja. Hur ser den ut då? På det här viset. Vad kan hända här? Finns det någon fara med det här? Vad behöver vi fokusera på? Men utifrån det här materialet kunde du dessutom göra ett antal olika workshops. För det var NCC, det var Skanska som gjorde Norra länken, det var Tallink Silja som skulle göra om sin terminal, Stockholms hamnar skulle bygga ut sin pir där, och så var det nya järnvägar som skulle fram, det skulle ut en ny spårväg mot Lidingö. Hur långa tider behöver ni ha på det? För att det blir ju också en funktion i det här att när ska du komma in på det här och vilken tid ska vi skriva in i det här avtalet för att det ska bli giltigt? Så gjorde vi en sån här. Och då kan man ju titta på till exempel Valparaiso norra här nu. Hur ser det ut där? Stämmer den här logiken verkligen? Och vi kan börja prata om platsberoende, SL spårbro här färdig, sen går den över till den här platsen här för att sen gå ner hit bort på Valparaiso södra för att sen fortsätta igen här uppe på den här zon 3. För det var så vi var tvungna att göra det för att det inte skulle bli krockar. Och som igen då, som jag sa, ingenjör, det är ju jättebra om man kan mäta saker. Hur mycket är det vi ska göra då? Är det rimligt att göra på den här tiden? För det andra kan vi göra så att vi beräknar att ja, med de här mängden resurser kommer den här aktiviteten ta ungefär så här lång tid. Eller tvärtom. Den här tiden var på oss, hur mycket resurser måste vi sätta in? För vi måste också se till att vi har en tidplan som faktiskt är möjlig att utföra. Inte minst med tanke på arbetsmiljökraven. Och i alla fall när jag är projektledare så vill jag ha den inställningen att alla som kommer på morgonen till sin arbetsplats ska också kunna komma hem i samma. Vi måste skapa oss möjligheten att lyckas. Det här kanske är ett sätt att göra det. Men jag känner mig liksom mer trygg när jag har siffror att hålla med. Är det här rimligt? Göra medvetna val. Hur vill vi hantera det här?
Min rekommendation är det här. Vi kan göra så och vi kan göra så. Rekommendationen är det här. Kan vi besluta det? Och tack vare att vi hade det här nu kopplingen då, med den här egentligen väldigt enkla, grova 3D-modellen som inte tar jättelång tid att sammanställa, är att vi kan trycka på play-knappen. Nu har inte jag gjort en sån här fin film som Patrik har gjort, utan jag har bara gjort ett självklipp. Men man kan ju alltså dra den här tidsaxeln och se hur ser det ut i de här olika tidpunkterna. Här har vi de här röda bilderna och visar att ja, men den här aktiviteten kan faktiskt pågå här utan att det stör den aktivitet som pågår här borta, till exempel. Vi hanterar risker. Så att eftersom man behöver tänka på det här med kopplat till en 3D-modell kontra ett jobb, vad vill du att den ska göra för dig? Det behöver inte vara så dramatiskt. Frågor så långt? Alla tysta. Bra. Tittar vi på nästa projekt. Då kommer vi in lite grann på någon som säger, men om jag har en tidplan då, hur gör jag då? Då går vi in på Södersjukhuset. Där fanns ju flera modeller. Det var ett krav också från Lokum då, som var byggherren här. Ja, ska jag säga. De äger ju fastigheterna åt landstinget. Så det fanns ganska fina 3D-modeller här också. Där jag också använder de här för att kontrollera, är det här rimligt? Men de här mängden arbeten ska utföras på den här tiden, hur lång tid tar det? Hur lång tid brukar det ta att lägga ut ett hålldäck? Till exempel, hur många kvadrat lägger man på en dag? Givet det, hur många lag behöver vi ha för att bli färdig på den här tiden? Till exempel. Men i min roll då som programplanerare så måste jag ju se till att få de här sambanden att hålla ihop. Den här tidplanen vi tittar på nu, jag ska gå tillbaka, är för den här stora byggnaden i mitten här. Byggnad 71. Och det var NCC som gjorde det här projektet och så vidare. Det handlar liksom om förutsättning. Det är liksom inte så att man ska bli chockad när man tittar på de här bilderna, för att ingen har ju med någon slags illvilja att planera någonting på något konstigt sätt, att de igen är duktiga människor, de är erfarna byggare på det här. Och de gjorde sitt absolut yttersta, jag hade väldigt bra kommunikation med dem. Men de var samma där, vi vill nog ligga kvar i våran traditionella kant. Och vad jag gjorde då, eftersom jag kände mig mer trygg i den här flowline, var att jag tog den här informationen som de har skapat och lagt in den i SketchUp-planen. Så ni ser, här har vi, vad heter det? PlanCon heter den. Och så har vi SketchUp-planen där. Jag ska gå ut på den här sidan också. En CCT-plan som ni ser, och migrerat tid. Bara för att man ska se att det är samma datum, samma starttid, samma information som vi ser. Lägger man dem bredvid varandra så ser det ut så här. Och nu har ni hört att vi ska prata om parallellitet. Jag tycker också om man använder ögats känslighet för färg, form och mönster. Så streck som har samma färg är av samma art. Så gula till exempel där skulle kunna vara elektricitet eller snickerier. Och det ideala som sagt är ju att grejerna sitter ihop så att vi har ett flöde, ett flow. Det är svårt att få ordning på det i de här gantskärmen. Jättesvårt. Men här kunde jag ju se att det hänger inte ihop riktigt. Så jag isolerade två stycken plan helt enkelt. Som var, hade ungefär samma upplägg. Och de hette plan minus 2 och plan 0. Och det anledningen till att de så var att byggnaden i den här byggnad 71 har mycket högre våningshöjder än de befintliga. Men man ville liksom att man skulle kunna orientera sig när jag är på plan minus 2. Så ska jag kunna ut på plan minus 2, den nya bilden och så vidare. Därför försvann det plan däremellan. Men här kan man ju se liksom att det inte hänger ihop. Så tänkte jag så här, vad händer? Jag ändrar inte varaktigheten, men jag ser till att jag kopplar logik. För man kan ju se liksom att ja, men det finns en tanke. Den ska vara före den och den ska vara före den och den ska vara före den och så vidare. Och här emellan, här har vi lite luft.
kan finnas massor till förklaringar till det. Men vad händer om vi bara kopplar på beroende? Ändrar ingenting med varaktigheterna överhuvudtaget. Och då är vi färdiga vecka 8 februari. Sen hem till start, sterilplan 0. Är ni med på det där också på den här sidan? Ändrar ingenting, kopplar bara beroende. Utifrån den logik som jag kan se här. Vad händer då? Jag var klar vecka 48, året före, 2017 alltså. Men nu är det som sagt, nu har vi liksom tajtat till det här riktigt, riktigt ordentligt. Men det var inne på det också, det finns ju faktiskt en liten buffert här, en så kallad platsbuffert. Så du har ju egentligen inte ökat risken markant. Men som också var inne på att man går igenom på kursen här, att vad händer om vi försöker få längderna att gå lite mer parallellt? Vissa av de aktiviteterna var planerade att gå över 100 dagar, så de går med någonting att pilla på. Det fanns ett antal aktiviteter som höll sig kring 20 dagar ungefär. 25, vi får se vad det står. Okej, vad händer om vi då bara ökar? Vill vi ge dem mer tid? De får mellan 30 och 40 dagar istället. Och då hamnar jag på vecka 51 istället. Så utifrån mitt perspektiv, att säkerställa de här tidplanerna, för det fanns ju beroenden till andra sjukhus, för att det var krav på att kunna ha vården inom landstingen. Så kunde jag liksom balansera de här aktiviteterna. Jag skulle kunna göra medvetna val, vad händer om vi gör så här? Är det möjligt? Finns förutsättningen att vi blir klara utifrån den tid som jag pratat om. Så det är ett sätt man också kan använda flowbanking till. Så här nu har vi fått serie 2 där man går in på de väldigt stora, grova tidplanerna i en hel stadsdel till att analysera en produktionstidplan i ett sjukhus. Och då kan man hoppa tillbaka till de här igen. Då har vi fått en förståelse, finns en transparens, har vi fått en samsyn i det här. För på något sätt måste ju alla tycka att ja, men det här är en bra idé. Så länge inte, några inte säger nej, nej, vi orkar inte med det här, så kommer det nog inte gå att genomföra. Utan alla måste tycka bra, vi kör på det här. Det måste förankras. Annars kommer det bara bli några streck på papper. Bra. Det var typ det jag tänkte jag skulle säga. Och då är jag ett exempel av flow. Tack så mycket.